Ah, Captain! My love! My love! Det var fort som fan. Ja, lite. Present. Ja, verkligen. Det är värd. Det ser ut att vara ganska stor. Ja, den ser ut att vara jättestor. Ja, det är bara 50 meter djupt där, så det är bra. Galant, Leif. Den är tung alltså. Det är en stor fisk, Leif. Nu ser vi den alltså. Det är så nära. Jävlar, fantastiskt. Jag har en sån loop igen. Kolla vilken färg, vet du. Nej, vilken jävla drömfisk. Kommer han. I kiss you! Good job! Tack alla. Jag har avstått och fiskat en tumme. Ja, det är magiskt. Madagaskar. Det är tummen upp för dem.